a mystery how to eat this, because it's so wet. Look. I think you take it in parts. I think you're cheating. I grabbed it whole. I cheat? Oh, it's good. It's very fried food. We're gonna go surf. No, not surf. Snorkel. Snorkel. That's the Freudian slip. I want to go surf. No, we're gonna snorkel. In like an hour. Yeah. So we have to eat. Ready to get fitted with your flippy flops? That is a medium. That's for sure. That's not gonna be big enough. Yeah. That's good. Yeah, that's good. Perfect. Yeah. I know, I always go for extra large, just like how I live my life. It's a metaphor for it. I want you to inhale while I get this on, okay? Inhale for me, a little harder. Yeah, that's good. Okay? Okay, thank you. Let's go for a snorkel. Have you seen manatees before? No. No? Never. Hopefully today. Hopefully now. We are having our first snorkeling now. We're jumping into the water. Your name was David, right? Jeff. Jeff. I'm sorry. Was there a David here on the boat? Guy. Oh, the guy. Oh. Okay. Jeff, you have like a GoPro. I forgot mine in Sweden. All right. And we're going to film some. I forgot your GoPro, but we'll get some good footage. Yeah. Okay, let's go. Tie it up. Oh, they jump in. And you can just turn it off. All right. Okay. Are you ready? You ready? Jump! All right. We saw so many stingrays. Oh my god. And sharks. Sharks. Which one did you like the best? The baby sharks. The baby sharks, yes. They were so cute. They were really cute. Oh, the perfect weather and the perfect people. Like, it's just perfect. Don't miss going on a tour. With stressless people. And with stressless. They don't feed the animals, and they try not to mess around with the wildlife. Eco-friendly snorkeling. Yeah. Yes. Cheers. Free guys. Cheers. Guys, enjoy. Thank you. What did we see? Turtles. We saw turtles. Okay, guys, are we satisfied? Are we satisfied? I don't know. I think so. No, we're satisfied, right? No. Välkomna här tillbaka till ön efter en hel dag med snorkling. Alltså, jag är helt slut. Den här turen var helt crazy. Vi lämnade vid 10 och kom tillbaka vid 4. Lunch ingick som sagt, och
Ja, alltså vad ska jag säga, det var helt fantastiskt. Ni måste göra det, det är verkligen värt det. Det kostade $60. Men då ingår liksom allting med lunchen, de bjöd på frukt i slutet. Och det var verkligen, alltså wow, vädret var perfekt. Jag såg alla grejer jag ville se. Jag är på väg för att träffa en argentinsk tjej som jag lärde känna i San Pedro. Och vi ska förmodligen se solen gå ner om den inte redan har gått ner. Hello! Jag har fått någon infektion här. Man får ju lite säga infektioner här i värmen. Men det är det värt. Jag kan inte hitta min kompis, jag vet inte var hon är någonstans. Och jag har satt mig nu på det här jättelilla stället precis vid vattnet. Jag beställde in kokosris, stekta matbananer och ja, jag kommer inte ihåg vad det mer var. Och just det, coleslaw. Men ja, vi får se hur det går här med beställningen. Man ska tydligen äta lobster på den här ön. Det är alltså hummer, det är grejen här, för att det finns jättemycket hummer i vattnet. Alla äter det, men jag är inte förtjust i det, så att kanske borde prova, men nej. Do you like it? Mm. So he was having the lobster, but with a plastic fork, so it was very hard to eat. Can I film your lobster? Yeah, but it was, now you got a real fork. That's yes, good. I stole hers. Yeah. Nu är jag inne här i en matbutik där de spelar asiatisk musik, lite oklart, men jag tänkte köpa frukost. För att det blir för dyrt att äta ute hela tiden. Här har jag havregryn. Ni vet att jag brukar äta mycket havregryn till frukost. Här också, ett sånt här paket, det här var billigare. Och sen så kan jag köpa lite jordnötssmör, de har jättemycket färsk frukt här på ön. Och så kan jag ta med mig den här på resan, jag kommer bo med på hostel, så det blir skitbra. Kostar $3.50. Oj vad dyrt, jordnötssmör. $10, det är skitmycket. Jag är så trött nu. Klockan är inte ens mycket, klockan är bara 7:30, men man blir helt trött av att vara i havet så där länge. Så nu ligger jag här i hammocken här inne på gården på mitt hostel som heter Yuma's by the way. Och som ligger precis vid hamnen där båtarna kommer. Och jag tänkte redigera lite bilder och sen sova tidigt. Jag tänkte att jag skulle gå upp imorgon tidigt för att se soluppgången och samtidigt springa lite. Så vi får se om det händer, men det återstår att se. Så tack för idag, godnatt, puss puss. God morgon till min sista dag här på Kay Caker. Jag skulle gå upp och springa i morse var tanken, men jag känner mig lite konstig och lite så här trött, så att jag valde att sova istället och sen åt jag frukost. Och nu är jag utanför här Namaste Café som har yoga. Fick tips av min roomie Catherine att man ska gå hit och göra yoga. Det verkar som att jag är först på plats. Good morning. You take your seat, right, and then they come? Yes. It starts at 9? Yes. Okay, cool. Have you been here before? Yes. Today yoga, is it good? Yes. Yeah? Det var så skönt att göra yoga, alltså fan, varje gång jag gör yoga så inser jag att jag behöver göra mer yoga, så ska jag verkligen göra det mer. Men jag sitter här på Namaste Café som är 3 våningar och yogan ligger högst upp och har beställt in en jordnötschokladsmoothie. Alltså den är så god. Och jag tänkte sitta och jobba lite, men här fanns det eluttag. Jag kommer som sagt göra en video om mitt så här emotional state. För att jag har inte mått så bra på många sätt. Så jag ville bara säga att så här, jag är lite low på energi och vloggar inte så överdrivet mycket. För att jag har behövt gå in lite i mig själv ganska mycket. Men vi får prata om det mer senare. Nu ska jag sitta och skicka lite mail. Dricka min smoothie. Varför jordnötssmör är så sjukt gott. Ombytt och klar är jag här nu tillbaka på mitt hostel, Yuma's, som ligger precis vid vattnet. Bredvid här finns det en kiosk där jag har köpt en vegetarisk burrito att ta med mig till stranden som ligger ditåt. Det tar typ 5 minuter att gå, alltså ön är ju så pytteliten. Jag tänkte med min skrivbok och tänkte skriva ner lite tankar och känslor vid stranden.
Jag har inte varit där än som sagt, så att jag tror att det är nog ingen riktig strand. De har typ byggt upp den på grund av alla hurricanes som har varit här. Så blåser alla stränder bort, så de måste bygga upp dem fake hela tiden. Så jag tror att det är typ en strand, men jag vet inte. Vi får se när vi kommer dit. Thank you so much. You're welcome. Det är synd att det mesta på den här ön serveras i plast. Alltså oavsett om du äter inne eller ute, eller om man ska säga. Om du tar med dig eller stannar kvar. Jag fattar inte faktiskt varför de inte har tallrikar. Även när jag beställt liksom på plats. Det är få ställen som har haft tallrikar att servera på. Det är skitskumt, men ja. Ja, nu går vi till stranden. Så skönt här nu, och det finns fullt med barer här bakom mig som heter Caribbean Bar, den andra heter Juice Bar, Pizza Bar. Här framme ligger Lazy Lizard som är den kändaste av dem alla, där ön tar slut i princip. Det kallas för The Split, där ön slutar, och där hänger alla och hoppar från hopptornet. Jag ligger typ 10 minuter ifrån för att jag behöver lite egen tid, men ni hör ju. Det är ju party här bak. Det är måndag. Men Lazy Lizard, där på helgerna ska man ju tydligen hänga hela dagen. Det ska tydligen vara helt magiskt. Men åh, det är så mysigt här nu. Jag älskar världen alltså. Tillbaka på mitt hostel, och vi bor ju precis bredvid båtterminalen, och imorgon fortsätter min resa från Belize mot Guatemala. Jag ska försöka ta mig till Guatemala och runt i Guatemala bara med buss, och kommer filma allting. Alla har varnat mig för att det är så farligt, bla bla bla, och jag känner så här, nej, jag vill se själv med egna ögon hur farligt det är. Samma sak i Mexiko, jag har inte upplevt mig otrygg någonstans hittills, och tycker att om människor säger till er att det är farligt att åka någonstans, fråga dem, har ni varit där? För ofta så säger de att det är farligt och inte ens har varit där. Så att jag tycker så här, gör er egen uppfattning, och det ska jag göra imorgon. Så nu håller solen på att gå ner här. Jag ska upp till mitt rum här uppe och packa väskan, och sen kanske gå och käka någonting, sitta och klippa en video för en kund som jag har, frilansa, och sen gå och lägga mig tidigt. Jag tänkte försöka gå upp imorgon och springa, men ja, vi vet inte om det kommer hända. Jag tar det lite dag för dag. Men det får avsluta den här vloggen tror jag, för jag ska bara stå och packa nu. Så att mysigt att ni tittade, och den här ön Caycaker är alltså så gosig, och Lazy Lizard, jag kan tänka mig på en lördag vilket action det är där borta alltså. Det är low season nu, så det är ganska tomt på ön, men det är väldigt härlig stämning. Det känns verkligen som att man är i Karibien, vilket vi är. Så ja, puss babes, ta hand om er. Jag har skrivit en massa i min bok, så att jag känner mig lite lugnare nu. Andas, skriv, sov, ät, repeat typ. Så, hejdå!